By purchasing this DVD, you are supporting your local film and television industry. Thank you. When we created Truck Tunes, we never imagined it would become so popular. Thank you to all of our fans for viewing our videos and streaming our music. Now we're excited to announce that we have partnered with Running Press Kids to publish a new picture book. The book features lyrics from 45 of the most popular Truck Tunes songs. The lyrics are accompanied by action-packed photos of these amazing machines. Follow along and sing aloud together with all of your favorite songs. Guess what makes me we can't wait until April 2023 when Truck Tunes will be available everywhere books are sold. Control the fun in this brand new app, jam-packed full of Baby Big Mouth games. Shake, shake, shake. Get interactive and download the party now. Pop the Baby Big Mouth app. Time for some big fun. Här är alla babblarnas hus. Wo, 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 dra med fingret för att se fler hus. Knacka på dörren. Ba, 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 ba. Ba, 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 ba. Titta! Där är babbor babba. Babba älskar att läsa sagor. Wow!
Vovo. Knacka på dörren så bo, får vi se bo, om bo, någon bo, öppnar. Bo. Hej, Bobo. Bobo. Här är Bobo. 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 Knacka på dörren. Titta. Bibi. Bibi tycker om att ha det lugnt och älskar att odla. Bibi. Tryck på ring. Hej Dodo. Här bor Dodo. Dodo älskar att sjunga och spela instrument. Dra i snöret. Här bor Diddy. Diddy är busig och älskar att hoppa och slå volter och måla med många färger. Diddy! Diddy! Knacka på dörren. Så titta! Dadda! Hej! Titta! Här bor Dadda. Dadda älskar att vara ute i naturen och både titta på, känna på och härma växter och djur. Babblarna är på picknick. Klicka på trädet för att få fler saker att äta. Bobo. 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 Vovô.